Jo, så jag tänkte egentligen bara visa ett enda bild här och berätta historien lite utifrån den här. Här ser ni en tidslinje i spiralform. Och den där spiralformen den har valts eftersom den allra största delen av den tiden som jorden har existerat ser vi inte så mycket som vi skulle tycka biologiskt särskilt intressant. Radiometrisk datering pekar på att jorden är ungefär 4,6 biljon år gammal, så att det är ungefär 4600 miljoner år. Och i första början så är till exempel temperaturförhållandena på jorden inte sådana att det kan existera biologiskt liv som vi känner det idag. Och det tar en ganska lång tid att jorden svalnar lite grann. Och jag behöver knappast upprepa det här. Ni ser lite bilder på olika fossil placerat ungefär på rätt ställe på den här tidslinjen. Och någonting som är kanske värt att påpeka är att encelliga organismer är först ut. Så småningom så ser vi också celler som har en nukleus, som har en kärna. Och ännu många hundratals miljoner år senare så börjar vi se flercelliga, lite mer komplexa organismer. Men det tar egentligen, har vi någonting, ja här kan vi peka. Det tar ungefär till den här punkten, ungefär 543 miljoner år tillbaka i tiden, att ganska plötsligen egentligen mer komplexa former av liv uppstår. Den där perioden kallar vi för den kambriska explosionen. Det betyder inte att det var någon explosion i fysisk bemärkelse. Det är en explosionsartad ökning av antalet flercelliga livsformer. Från dessa livsformer så utvecklas det ännu fler, men det går det betydligt långsammare. Alltså de diversifierar inte nästan lika fort som vid den här korta perioden. Någonting som kanske är uppenbart, men som jag ändå borde påpeka, är att i formationer av den här åldern till exempel så hittar vi ingen dinosaurier. Alltså den här tidslinjen den är ju spiralformad, men paleontologer går ju ned i jorden oftast. Ju längre ned man går, ju äldre det är. Och det ser man tydligen att för sådana här komplexa, moderna organismer så ska man vara i toppen och de enklare finns där nere. Hur vet vi det här? Det är mest radiometrisk. Du har pratat om radiometrisk datering, antar jag. Och man kan ju använda, alltså jag är själv inte fysiker, man kan använda flera olika element, radioaktiva, för att göra det där. De flesta, alltså här har vi antagligen inte så mycket kvar från jorden. Själv på Grönland tror jag att det finns en del ganska gamla formationer. Men annars är det ju meteoriter och sånt som ger en viss information om ålderdom. När det kommer till mer recenta tiderna, då är det mycket mer information som finns. Då kan man titta på sedimentationslager och helt enkelt räkna tidsperioder där. Kommer man väldigt nära nutiden så kan man använda träd, till exempel växtringarna i träd. Man kan titta på iset i glaciärer eller Antarktika. Här finns det betydligt fler sätt att datera. Här är det lite mer skakig. Men här pratar vi också på en helt annan tidsskala. Så här pratar vi alltså 4600 miljoner år. Ja. Så för att sammanfatta, det är flera miljarder år att ingenting händer. Och här är det en ganska plötslig ökning av antalet multicellulära livsformer. Och så har vi under den här tiden flera gånger att det finns massutdöende och att vissa grupper ersätts med grupper. Så till exempel däggdjur, de florerar efter den här 65 miljoner år, alltså övergång från Cretaceous till Tertiary, när dinosaurier, förut och fåglar, dör ut. Och det är flera episoder där vissa ganska dominanta artgrupper försvinner och ersätts så småningom av nya grupper som vi uppfattar som mer moderna, har vi sett under den hela tidsperioden. Så det tänkte jag stanna med min introduktion. Att det som du visade, när vi går bakåt i historien, så är det ju egentligen, det handlar om historisk vetenskap då, vilket också många
personer vittnar om. Även då Ernst Mayr, som du säkert vet vem det är, zoolog och evolutionsbiolog, som är väldigt erkänd för det han har forskat. Så man kan ju verkligen säga att han förstår sig på det här med evolutionsbiologi. Och han säger att till skillnad från fysik och kemi så är evolutionsbiologi en historisk vetenskap. Evolutionisten försöker förklara händelser och processer som redan har ägt rum. Lagar och experiment är olämpliga tekniker för att utveckla sådana händelser och processer. Istället så konstruerar man ett historiskt berättande. Och det är det jag menar att vi har här, att det du beskrev, det är ju ett historiskt berättande av vad man tror har hänt, och det jag kommer att presentera, det är en annan bild helt enkelt av vad jag tror har hänt, som är baserad på vittnesmål från människor som berättar vad de har varit med om. Så det här, så här skulle jag vilja jämföra då experimentell vetenskap, riktig som kemi och fysik, men även inom biologi så kan vi göra konkreta experiment på det som finns idag. Men vi kan inte åka bakåt i tiden och se vad som faktiskt hände för 65 miljoner år sedan. Och de här dateringsteknikerna kanske vi kommer komma in lite grann på i diskussionen. Jag vet inte, för kort säga att det bygger väldigt mycket på antaganden, och därför så anser jag de inte vara tillförlitliga. Sen så vet jag att vi kommer prata lite grann om det här också, att jag, för då ta det bibliska perspektivet, det jag presenterar då, det är den bibliska modellen där jag utgår från Bibeln och jämför den med vad vetenskapen säger. Och egentligen så vet vi av erfarenhet att liv endast kommer ur liv. Vi kan jämföra världens mest komplexa subway system eller komplext. Det finns väldigt många stationer, och så bara tänk er, om vi jämför den med den här bilden av metabolismen i cellen, där varje sträcka är ju då ett enzym, för den behövs det ett enzym. Det är väldigt många proteiner som måste vara på plats redan först i den allra enklaste cellen. Så jag vill hävda att det är omöjligt för livet att uppkomma av sig självt. Att vi har inga vetenskapliga belägg för att något sådant skulle kunna ske. Bibeln säger att vi alla härstammar från en kvinna och en man som Gud skapade. Och genetiken visar att vi faktiskt härstammar från en kvinna genom att spåra mitokondri-DNA, och att vi härstammar från en man genom att spåra på Y-kromosomen. Och när vi tittar på biologiskt liv, när vi tittar på växter och djur, så kan vi ta hundar och katter som exempel på att vi har väldigt tydliga grupper. Du skulle kunna korsa alla de här katterna med varandra, inte alla, men du kan av tekniska skäl inte korsa lejon med katt till exempel, och det finns andra som liksom inte går att bilda hybrider. Men du skulle kunna korsa alla de här går att korsa med någon inom gruppen kattdjur. Och likadant inom gruppen hunddjur så går de att korsa med varandra. Men det finns vattentäta skott mellan de här två grupperna. Och det anser jag också talar för det som för Bibeln säger, nämligen att Gud skapade alla efter sina slag. Inte att han skapade färdigt fixa arter som inte kan anpassa sig. För en viktig del av skapelsemodellen är faktiskt naturligt urval. Och att det kan ske stora förändringar, som till exempel vi kan få ett urval av långpälsgener beroende på miljö. Och det här är ett viktigt element i skapelse, eller Bibel, den bibliska modellen då. Så många exempel på evolution är just naturligt urval. Men som ni kommer märka så använder vi också den. Och det är det som skapar en del förvirring. När man då säger, tror du på evolution eller inte? Ja, alltså det här är som sagt en del av det som betraktas som han, den här forskaren, tänker som ett bevis på evolution. Nämligen att vi har variation mellan djuren. Det är en jätteviktig del även av den bibliska modellen. För jag tror att Gud skapade livet för att kunna anpassa sig. Annars skulle det vara väldigt dålig design så att säga, om livet dör så fort det kommer en utmaning i miljön. Medan vi använder samma ord, olyckligt nog då, för att beskriva hela den här processen, som ju då är ett historiskt berättande. Och Bibeln nämner också att det var en jättestor översvämning där representanter från alla djurarter överlevde i en väldigt stor räddningsfarkost, medan en del omkom och blev då till fossil. Inte alla dinosaurier dog ut, det är inte det jag vill säga med den här bilden. En del överlevde. Vi ser också spår av den här översvämningen, till exempel på sköldpaddor som håller på att para sig, och många andra djur som blir fossil, hastigt begravda. Inte som att den här vanliga skolboksexemplet där de dör och sjunker till botten.
Och vi ser också att sådana här sedimentlager kan bildas på väldigt kort tid efter vulkanutbrottet, bara några månader emellan det här. Så den bibliska modellen säger att ja, det sker variation och vi har också en del utdöda arter här där bara några representanter fördes vidare till nästa generation. Men att alla grupper dyker upp fixt och färdigt, vilket egentligen är vad du ser nere i Kambrium, att alla grupper av djur dyker upp på en gång. Och vi har även en del saker som stöder vidare i historien i Bibeln då, om hur alla människor skingras, att alla ättlingar till Semham och Jafets fruar då, bara vi har de här spåren av tre mitokondrier. Så att jag menar att den bibliska modellen har väldigt mycket stöd vetenskapligt sett, och jag skulle till och med hävda att den stämmer bättre överens med det vi ser än den evolutionära berättelsen. Så det är där jag står, och det ska bli väldigt spännande och roligt att få bolla de här tankarna. Att vara tydlig hur du ser på evolutionsteorin och Bibeln och möjliga konflikter som finns där. Menar du att Bibeln är en vittnesberättelse och därför sann, och därför att någonting som inte är i linje med vad som står i denna vittnesberättelse inte är sant? Eller anser du att det finns vetenskapliga bevis mot evolutionsteorin och att den vetenskapliga resonemanget inom evolutionsteorin alltså fallerar? För det är två olika saker. Ja, precis. Och det, jag uppskattar att du poängterar det. För att det är mycket riktigt så, det senare du säger, att jag upplever att det finns vetenskapliga bevis mot evolutionsteorin. Och jag vill lite grann, bilden idag är ju att evolutionsteorin är, många människor tänker det i alla fall, att den är bevisad på något sätt bortom rimliga tvivel. Men jag tänker att det är lite mer som, eftersom det här är historisk vetenskap, så måste vi vara som detektiver som kommer till en brottsplats. Och då duger det ju inte att vi bara har en modell i åtanke och tänker att, för om man bara har en modell, då kommer, hur man än gör, så kommer alla bevis man hittar, all data man hittar, att passa in i den modellen. Man kommer tycka att det passar. Men om vi tänker oss att det finns två modeller, då kan vi jämföra, var passar det bäst? Och det är därmed att Bibeln ger en bättre skildring, helt enkelt, eller överensstämmelse. Alltså med Ernst Mayrs påstående att evolutionsbiologi är en historisk, en berättande historisk, där tror jag att många nutida biologer skulle vara tveksamma att ha samma uppfattning som han haft. Så Ernst Mayr, för de som inte vet, han var ju bland de grundläggare av den moderna versionen av evolutionsteorin. Och han var till exempel handledare till Steve Gould, som ni kanske känner från många av era alltså, böcker som ni säkert läst om ämnet. Mayr gick bort för några år sedan. Han skrev fortfarande vetenskapliga uppsatser när han var 99 år gammal. Mm. Och sitt vetenskapliga arv är mycket omfattande. Nu för tiden så har vi möjligheter att kartlägga arvsmassan, och våra tekniska möjligheter är betydligt större. Så jag skulle nog vilja påstå att många biologer skulle bli upprörda av att se någonting som evolutionsbiologi och framförallt evolutionsgenetik att bli framställt som någonting som bara skapar en berättelse efteråt. För där ligger ju den grundläggande skillnaden mellan bibliska berättelsen och den vetenskapliga evolutionsteorin. Att en vetenskaplig teori måste predicera någonting. Då går vi ut och testar det där, och stämmer det så är vi nöjda. Mm. Och stämmer det inte så avvisar vi teorin. Men det är ju inte ett experiment du gör för att testa ifall det stämmer. Det är ju liksom inte att nu ska vi testa och se om det här kan fungera, om det här kan utvecklas eller någonting. Utan det är ju mer så här att vi som detektiver så har vi två olika modeller då. Om vi tänker oss att vi har antingen att allt är skapat, eller att vi har den här bibliska modellen, eller att vi har den evolutionsmodellen. När vi då tittar på data så kan vi se, okej, det här data som vi ser, stämmer det överens med den? Stämmer det överens med den? Och då förstår ju jag att om man bara känner till den här modellen
så ser man ju liksom att ja, men det här som vi hittade, molekylärt DNA som visar att olika djurgrupper är släkt, tänker man då. För att man ser att de har liknande DNA. Och då tänker man, de har lika DNA för att de är släkt. Medan samma observation kan också användas i skapelsemodellen och passar även in där. Jag vill ju hävda att den passar bättre. Att jag kan se att okej, samma DNA kan betyda att de har helt enkelt samma designer. Att det finns samma strukturer. Ja, så är det inte. Alltså, vi kan till exempel se att kattdjur har liknande DNA eftersom de är närbesläktade med varandra. De här har gemensam förfader som levde ungefär 30-40 miljoner år tillbaka. Så där håller den vetenskapen. Men du skulle kunna kanske säga, men alltså deras design är likadan. Så alltså ska man skapa sådana djur som ser likadan ut, så är det logiskt att man får ungefär samma DNA. Fast när vi går till exempel till Australien, där har vi många djur som inte alls är närbesläktade, men som ändå ser ut väldigt likadant. De fyller samma ekologiska funktion, de ser ut, Tasmanian wolf till exempel, ser väldigt mycket ut som en varje här i Sverige. Men genetiskt så är de helt annorlunda. Det går på väldigt många olika genetiska sätt att bygga en fenotyp som vi kallar det, alltså en morfologi, ett utseende som är väldigt likadan. Vi vet också varför det är. Alltså redan på nivån av den genetiska kod så finns det 64 möjliga tripletter och det finns bara 20 aminosyror. Så det finns väldigt många olika genetiska sätt att skapa exakt samma fenotyp. Och men där skulle det alltså inte alls vara logiskt att någon som skapar kattdjur och som ser likadan ut, eller kattdjur och hunddjur, att den också skulle använda precis samma genetiska kod av det där och samtidigt använda en helt annan genetisk kod att skapa en Tasmanian devil som också ser väldigt likadan ut. Men det är ju inte exakt samma genetiska kod. Det beror på vad du jämför för någonting. Vilka proteiner använder vi i jämförelsen? Det är först när vi sekvenserar hela genomet som vi verkligen kan göra en jämförelse. Men då kan man ju också fråga sig, vad säger de här jämförelserna? Är jämförelserna, och det är det jag vill liksom lyfta diskussionen till, är jämförelserna, om vi hittar likheter, bevisar de släktskap? Nej, alltså de bevisar inte släktskap, men jag förstår att om man enbart tittar ifrån evolutionsmodellen så tycker man att de gör det. Eftersom det passar in i vad man väntar sig. I många fall, ibland så blir det precis tvärtom. Som jag kan ta exempel på om du vill. Men det passar även in i skapelsemodellen. Särskilt om du tittar inom kattdjuren, som ju jag menar att... Men du påstår att kattdjuren möjligtvis har evolverat då, eftersom Gud skapade varje art efter sina slag, inte individuella arter nödvändigtvis. Ja. Så det är att kattdjur sinsemellan är genetiskt likadana. Det utgör inte någon skillnad mellan din uppfattning av bilden och evolutionsteorin. Men att Gud skulle skapa en Tasmanian wolf som ser väldigt likadan ut än varje här i Sverige och använder genetisk kod som är väldigt annorlunda, så skapar han en kattdjur som ser ganska annorlunda ut och så använder han en genetisk kod som är mycket mer likadan en hund. Det leder ingenstans. Alltså, det kan vi inte bygga på. Ja, jag köper inte att det är den likhetsbeskrivningen som du ger, eller de skillnaderna. Men vad jag menar är att likheter kan inte användas som ett bevis för släktskap. Så därför så tror jag att mer säkert bevis, för det kan ju uppstå likheter på andra sätt ändå. Du nämnde några exempel. Okej, om jag visar en bild som jag visat dig en gång tidigare här. För att illustrera detta, vi har fyra stycken olika organismer här och en av dem är en avlägsen släkting. Och man kan ju tro att det är valen, men det är, som du gissade mycket riktigt förra gången, visat att en av de här är faktiskt då en pungflygekorre. Och jag tror att detsamma gäller DNA, att vi kan inte ta... vi kan överhuvudtaget inte ta likheter som ett entydigt bevis på släktskap, utan vi måste istället anse att det är mer säkert att tänka på hybridisering som ett bevis på släktskap. Om du kan hitta ett kattdjur som går korsar med ett hunddjur, då har du övertygat mig om att hundar och katter är släkt med varandra. Tills man inte hittar det, eller någon liknande, nu tror jag hundar och katter som, men om det finns någon liknande där vi säger att här finns det två skapade slag,
och så lyckas du hitta någon överhuvudtaget ifrån den gruppen som går i korsen med någon överhuvudtaget från den andra gruppen. Men i växter är det inte något större problem. Alltså i växter så fortsätter hybridisering långt efter det utvecklas vad vi skulle kalla för arter i vardagligt språkbruk. Kan du lämna kvar här? Jag tänkte lite test kanske för att säga att inte alla. Alltså vilken är pungdjuret det tror ni? Alltså tre här är förhållandevis nära släkt med varandra och en är ganska långt bort. Vilken är det? Nej, det är svårt att säga, va? Och det där vill jag påpeka, att de är väldigt likadana varandra. Och den vetenskapliga förklaringen till det där är att det finns vissa faktorer i deras omgivning som är väldigt likadan, fast den ena lever i Australien och har varit separerad från kontinenterna där de andra utvecklades på väldigt lång tid. Så är vissa faktorer likadana, så kan det uppstå vissa väldigt liknande alltså utseende, fenotyper som vi kallar det där. Genetiskt däremot så är ett av dessa tre mer annorlunda jämfört med de andra två än den här är. Genetiskt så är den här närmare släkt, men jag tror att de där två, vet du med säkerhet vilken är pungdjuret? Jag skulle gärna vilja se bevis på det du säger, att genetiskt sett så är de där mer lika. Det är bara att googla. För jag tror att det beror på vilka proteiner du tittar på. Nej, det är bara att sekvensera hela genomet. Har man sekvenserat hela genomet för den här flygarkorgen? Jo. Och för den där och för den där och för den där? Det finns och flera. Och hur gör du jämförelsen då? Bara sätta alltså alignment. Alltså det finns ju under den tiden, under en så här lång period, så finns det inte bara små nukleotidsubstitutioner, alltså att du ändrar en enda nukleotid i din genom. Under en sån här lång tidsperiod så är det också större förändringar som sker. Man kan till exempel ha olika antal kromosomer. Ändå så är inom däggdjur genetiska likheter så pass stora att det är för den allra största delen av genomet inte särskilt svårt att bestämma vilka delar som någonsin har varit släkt med, alltså identiska som har alltså förflyttat inom genomet. Så det är inte inom däggdjur är det inte särskilt svårt att bestämma vilken av dessa som är närmast släkt. Framförallt nu för tiden när vi kan faktiskt sekvensera hela DNA. Då har du flera miljoner baspar och det har gjorts för flera australiska pungdjur. Alltså det där är utan någon tvivel. Alltså det är miljontals nukleotider som pekar på att släktskapet är som vetenskapen påstår. Det skulle väldigt mycket till för att det är en logisk förklaring att någon skulle skapa någonting som är så pass liknande fenotypisk och ändå har en så pass annorlunda genetisk bakgrund. Och samtidigt använder det som argument att hund- och kattdjur har liknande genetiska bakgrund därför att de är förhållandevis liknande fenotypiskt. Alltså argumentet är ju att de går och hybridiserar. Att om du kan skapa hybrider mellan dem, då är det ett klart och entydigt bevis på att de har släppt med varandra. Så att min utmaning kvarstår då, att hitta liksom någon utav djuren, något djur för en grupp och bilda en hybrid med något djur för en annan grupp. Som vi säger. Men vad är en djurgrupp i så fall? För i vissa arter alltså går det inte att hybridisera. Redan efter, i mest extrema fall, några 10 000 år så går det inte att korsa individer från olika populationer med varandra. Men i vissa andra grupper, framförallt inom växter men också till exempel andfåglar, så kan man fortfarande få livskraftiga hybrider efter 20-40 miljoner år, vilket är någonting som vi inte riktigt förstår hur det där funkar, men så är det. Så om du säger alltså, kan du hitta någon mellangruppen, då skulle jag gå till antfåglar, där har vi en bra chans. Eller till vissa växter där vi också har en bra chans. Men det är inte så att du tar vilka som helst individ och du korsar den med vilka som helst annan individ. Reproduktiv isolering som vi kallar det där, alltså den oförmåga av två individer att få livskraftiga avkomma, är inte någonting som är 0 eller 1. Det är inte någonting som antingen så funkar det eller så funkar det inte. Det finns, framförallt i växter är det lätt att studera. Man korsar två växter med varandra, kommer de från samma population så får man nästan 100% livskraftiga frö. Men kommer de från olika populationer eller från olika arter så är man kanske tillbaka på 50%, 25%, 75%. Så var går gränsen? Alltså hur mycket ska de kunna hybridisera? Ja, hur mycket ska de kunna hybridisera? Jag vill säga så här, att om du har jättemånga olika djur i en och samma skapade slag då. Vi har så många så att det går ner då till Ö.
Om du kan bilda hybrid med någon överhuvudtaget inom den här gruppen, säg att den här, den enda som den går att bilda hybrid med, det är den här B. Och den enda som den går, förutom den, att den kan bilda hybrid med den, som kan bilda hybrid med den, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Ända ner till Ö. Då skulle jag säga att då är ju Ö och A släkt med varandra. För att vi kan bilda en oavbruten kedja. Om jag inte kan hybridisera med den här, då kan det ju fortfarande vara släkt. Men jag har inte bevisat det. Så det men du anser alltså inte att genetiska likheter är bevis på att de är släkt med varandra? Det, alltså du skulle snarare gå en... på hybridiseringsförmåga? Jag tycker det är ett säkrare tecken. Men alltså hybridiserings... Och jag tycker det är anmärkningsvärt att man inte då kan hitta detta. För att om alla djur är släkt med varandra så borde det gå någonstans att hitta liksom att ja, men den här går ju faktiskt att korsa med den här. Men vi har... som vattentäta skott mellan grupperna. Alltså, hur det ser ut, alltså, fram till 1970-talet så gjordes en hel del försök just i den här. Så tog man en del oftast växtarter, men det har gjorts med fisk också i Sovjetunionen, gjordes mycket för att utveckla alltså, fiskodling. Så tar vi de här grupperna A, B, C, D och så vidare. Och så försöker vi korsa dem med A, B, C, D och så vidare. Och så gör vi alla möjliga jämförelser. Och A med A, det går ju bra, va? B med B går bra också, C med C går bra och D med D funkar oftast också bra. Annars skulle det vara lite problematiskt. Nu kan det vara så att det här funkar jättebra, 100% för till avkomma. Men det här går inte. Och så är det här. Så kan det mycket väl vara. Det är inte alls ovanligt inom växtriket. Det kan också vara så att det går att korsa A med B. Det går också att korsa B med C till exempel. Men det går inte att korsa A med C. Så alltså verkligheten ser lite mer komplex ut än den. Jag tog ett exempel. Jag är helt med på att du kan inte, det är kanske ovanligt att du får just den här ordningen på det hela. Men jag tror definitivt att vi... att det är ett säkrare bevis att säga att går det att hybridisera, då vet vi att de är släkt. Går de inte att hybridisera, då kan vi inte veta att de är släkt med varandra. Vi kan ju gissa att de kanske är det ändå. Och jag menar inte att man inte får titta på likheten, man får göra det. Men att säga att likheterna är något bevis blir inkonsekvent, eftersom många gånger så säger man att de inte är det. De här släktträden, jag läste med spänning den här boken, känner igen den här? Animal Diversity, en kursbok i zoologi som har då uppdaterats. Och i den här uppdateringen som de gjorde så utgick de istället från molekylära bevis. Eftersom man har bestämt sig för att det är överordnat. Man kan väl tänka att vi har, förr så tittade man väldigt mycket på fossil. Och liksom såg vilka är längst ner och vilka verkar liksom höra ihop med varandra. Och sen så har man också börjat studera embryologi för att se utröna likheter där och så vidare. Och sen så tittar man nu då också på, ja just det, kladdistik skulle man ju kunna säga som en egen gen i det här. Att du tittar på egenskaper och tänker att ja, men den här egenskapen, den måste ju ha vara, vad heter det? Ancestral. Yeah. Jag vet inte vad det heter. Härstammar från förfäderna. Ja, precis. Att eftersom de här två har det, då betyder det att de är på samma gren. Men när man då började lägga till DNA i det här så fick man en konflikt. Och det känner du säkert till. Att när man började lägga in DNA i det hela så var det väldigt många gånger då man tidigare hade sagt så här att de här två är närmare släkt med varandra. Eftersom de har den här gemensamma liksom draget så tror vi att de fick det här och sen delar upp sig. Men sen med DNA, då ser man istället att när vi nu gör en DNA-jämförelse så får vi att den och den är mer släkt med varandra. Så då måste vi rita om det här trädet. Mm. Och då måste vi istället säga att den där egenskapen som vi tidigare sa att de båda hade fått här måste utvecklas två gånger. Och det är slående hur många gånger, jag har strukit under varenda gång som det står independent, evolved independently.
när de uppdaterar de här kladdgrammen? Jag tror du har ju precis gett en väldigt bra förebild av det där, alltså med de där flygande ekorrarna. Det är ju uppenbart att samma karaktär har uppstått separat av varandra. Alltså skulle man bara titta på morfologi där och bestämma vem som är släkt med varandra, då skulle vi ta den där orka separat, va? Och därför är inte bara DNA väldigt användbart. Det går också ut på vart vi hittar olika organismer. Vi vet ju från en massa olika ledtråd att Australien har varit separerat från andra kontinenter under ganska lång tid. Så utveckling av däggdjur har gått en annan väg där. Så det är inte bara att vi tittar på DNA till exempel. Alltså också det där har lett redan för mer än 100 år sedan att många biologer förstod att de organismer som vi hittar i Australien, att de kan se väldigt likadana ut, men att det uppenbarligen inte betyder att de är nära släkt med varandra. Mm. När du säger att det finns väldigt mycket konflikt så vill jag relativera det lite grann. Läser man vetenskapliga tidskrifter så skulle man nog kunna få uppfattningen att det finns en hel del konflikt där. Men det gäller oftast detaljer, alltså i vilken ordning har vissa större grupper, alltså i fåglar och däggdjur till exempel, de allra flesta moderna arter som vi har härstammar från en relativt kort period efter att dinosaurier försvann och diversifierade då under en förhållandevis kort tid. Det är jättesvårt nu, 65 miljoner år senare, att bestämma i vilken ordning de var relaterade till varandra, men det är uppenbart att de är relaterade till varandra. Så på så sätt så finns en hel del omskrivningar i sådana fylogenetiska träd, men det är knappast någonting som kastar omkull vår uppfattning om vad som hänt. Det tror är snarare på en detaljnivå. Konvergent evolution, som vi kallar det här, att samma egenskap utvecklas två gånger. Tror du att det var någonting som Darwin hade väntat sig att man skulle se? Ja, vad är frågan? Jag tror att Darwin hade väntat sig att se konvergent evolution. Att konvergent evolution skulle visa sig vara så vanligt som det nu visar sig vara. Att samma egenskap utvecklas flera gånger. Man säger att ögat måste ha utvecklats mellan 50 till 100 gånger och flygförmågan utvecklas flera gånger. Jag har svårt att säga hur mycket Darwin hade förstått. Man måste ju komma ihåg, Darwin kände inte till molekylär genetik. Man visste inte vad DNA var för någonting. Mm. Han kände inte heller till vad mendelisk genetik var. Alltså Gregor Mendel gjorde sina upptäckter under samma tid som Darwin, men de var inte i kontakt med varandra. Så Darwin försökte att förklara de här sakerna utan den kännedom om molekylär genetik som vi har nu för tiden. Så det är svårt så här efteråt att forma sig en uppfattning om vad Darwin hade tyckt om konvergent evolution. Jag tror inte att han skulle utesluta det, men jag tror inte heller att han skulle förvänta sig att det var särskilt vanligt. Precis, jag tror absolut inte att han skulle förvänta sig det, utan att jag tror att han såg likheterna som ett bevis på, alltså de yttre anatomiska likheterna. Det skulle man kunna, hur stavar jag? Att man tittade, det var kanske det första man gjorde, att man tittade anatomiskt. Ja, det fanns inte så mycket annat att titta på. Vet du vad jag skulle tyckt var övertygande och ett starkt fall för, eller bevis för evolutionsteorin? Det var om man, det som man först sa här, bekräftades utav det här och av det här. Eller överhuvudtaget att några av de här verkligen liksom stämde överens med varandra. Att det inte blev så här att aha, men nu när vi tar in en ny grej som vi tar hänsyn till här, så istället för att det bekräftas så ritades ju allting om. Det ritades inte alltid om, alltså, det ritas en del om. Alltså, vissa saker, alltså, vissa grupper av fåglar till exempel, visste vi inte exakt vad deras närmaste släkt var. Men vi visste ändå att de måste knyta till andra fåglar kring 65 miljoner år tillbaka. Nu hittar vi på DNA och vi ser att de knyter till andra fåglar ungefär 65, så det bekräftas snarare än att det ritar om. Så då kan jag tänka mig att de som sysslar med molekylär filogenetik, de kommer nog snarare. Alltså, ja? jag tror att det kan vara så här att, för jag märkte i alla fall den här tendensen i den här boken, att när det gällde Deuterostoma, alltså där du har alla de här stora som vi mest har forskat om och mest bekanta med, där har man inte ritat om så mycket. Och det är för att, anser jag, för att det är lite kontroversiellt. Att liksom, oj då, det här som vi så länge har sagt, det är lite svårare. Men här var man inte lika fäst vid,
Så alla de här lite mindre ryggradslösa djuren då, där har man ritat om i varje fall så är det någon ändring. Och det finns en förklaring till det där också. De är mycket äldre, så det är mycket svårare att jämföra. Så för fåglarna till exempel så fick vi den första DNA-baserade fylogeni för ungefär 20 år tillbaka. Och alltså, vi fick en uppdatering alltså, gång på gång. I fjol kom det en studie i Nature, men alltså, det finns ännu en uppdatering. Och varenda gång det publiceras så ritas om trädet lite grann. Grejen är att det finns ofantligt många möjliga träd att bestämma vilka som gäller. Men det är ingen som sitter där och tror att nu måste vi skriva om evolutionsteorin. Alltså, det är små detaljer som vi ritar om. Det är inte någonting omfattande. Trastarna hör fortfarande till trastarna. Ibland är det frågor som hamnar i en annan grupp. Men det är små detaljer på den där. Alltså, anatomi, fossiler, embryologi och kladistik, de stämmer överens i stora drag. Och det är små ändringar som vi gör eftersom vi fortfarande hittar på ny information. Och man brukar kalla det här, när det blir så här liksom, på det här sättet, så brukar man kalla det för mosaikartad evolution. Och just en mosaik utav egenskaper, det är vad du väntar dig ifall det är design. Och det är det jag vill säga, att jag förstår att du inte känner att det här motbevisar evolutionsteorin, för att i det perspektivet att evolutionsteorin är sann, så liksom, ja men vi visste bara inte, vi bara ändrade lite detaljer. Men vad jag vill göra, det är att ställa liksom den här modellen mot en annan modell. Alltså den bibliska modellen, skapelsemodellen, som förutsäger att vi har design och då kan vi vänta oss just det här som vi faktiskt ser. Så det är men det jag menar med att det överensstämmer bättre med... Men alltså jag tänkte om det överensstämmer bättre, du var inne på att Gud skapade arter efter sitt slag. Alltså en problem som uppstår om vi skulle anta att berättelsen i Bibeln är korrekt. Då finns det flera saker som är väldigt svårt att förklara. Endoparasiter till exempel. Det finns många parasiter som bara kan överleva inom en viss organism. Mm. Det är flera exempel, många som är sexuellt överförbara sjukdomar till exempel. Det är endoparasiter. Man blir immun, kan bli immun, och de överlever inte. Om vi nu antar att det fanns bara två, en hona och en hane av många till exempel däggdjur på arken. Då har den ena den endoparasit. Antingen så dör den eller så blir den immun. Om den dör så har den arten försvunnit. Vi har den kvar. Menar du att det skulle vara ett problem ifall en parasit försvann? Eller? Nej, men alltså om parasiten, hur har de klarat sig genom arken? Om de djur alltså, som fanns på arken, alltså om Eva haft en parasit. Jag tror att hon blir motståndskraftig, då får Adam den. Så blir Adam motståndskraftig, så är parasiten död. Ja? Alltså, då är den, så varifrån kommer dessa endoparasiter? Jag tror överhuvudtaget att parasiter inte, eller inte i deras parasiterande funktion, att det var vad som var från början avsett och i Guds perfekta design. Det de gör och använder, sättet som de parasiterar på, är uppenbart designat i många fall. Vi kan ta till exempel ett virus. Många frågar sig, varför skulle Gud ha skapat ett virus? Men vi kan ändå se, anser jag, att den är uppenbart designad. Väldigt, det ser ut som en månlandare med ett väldigt specifikt syfte. Så jag anser att den är, jag förstår om inte du känner, men jag anser att den ser uppenbart designad. Så då måste jag fundera på, okej, om Gud har designat virus, varför gjorde han det? Och då ser vi att precis som med bakterier finns det väldigt många utav som faktiskt gör väldigt bra saker. Vi skulle ju inte klara oss alls utan bakterier. Men vissa bakterier är sjukdomsalstrande. Och jag tror inte att Gud har skapat den här sjukdomsalstrande effekten, utan jag tror att det är en bieffekt utav det genetiska degenereringen som har skett. Jag måste bara säga poängen. Att det som, hur det här passar ihop med vad Bibeln säger, det är att Bibeln förutspår, eller vad ska man säga, förutsäger att, och nämner att det inträder död, att det som en gång var perfekt blir förstört. Och jag tror alltså att parasiter och bakterier och virus allihopa är några som har fått sin funktion förstörd mer eller mindre.
Och, eller förändrad, att de har hittat en, ett annat men sätt att överleva. Är inte det någorlunda konstigt? För alltså då har det uppstått en art av bakterier som är ganska annorlunda än hur den har blivit skapad. Alltså den fyller en helt annan funktion. Hur, alltså om dessa parasiter till exempel inte skapades som parasiter så har de blivit parasiter under evolutionens gång. Då skulle det betyda att Gud inte skapade dessa parasiter efter sitt slag. Det betyder att han har ju fortfarande skapat ursprunget och sen så har det degenererat. Så men varför skulle parasiter kunna degenerera när du försökte förklara att arter inte övergår från ett slag till ett annat? Alltså om jag förstått det korrekt så trodde jag inte att en katt skulle kunna utvecklas till en hund eftersom Gud har skapat dem. Men en parasit kan. Alltså det är skillnad på det här hållet och det här hållet. Att jag menar att parasiterna och alla arter, allt liv kan du se att de har genetiska sjukdomar i sig. Och de enda genetiska förändringarna, även de som kan få en positiv effekt, som till exempel att bakterier kan utveckla resistens mot antibiotika, är orsakade av att någonting blev förstört. En mekanism blev förstörd som gjorde att de råkade överleva, precis som att Ryssland har överlevt två stycken invasioner genom att förstöra sitt eget land så att fiender och män inte kunde rycka fram. Men vad evolutionen behöver, det är ju att det går uppåt. Vad vi observerar i naturen överallt, det är det här. Vilket är vad som förutsägs utav Bibelns modeller. Alltså, varför det är det här som evolutionen förutsäger, att vi kan se hur någonting utvecklas och blir bättre. Vi får mer nya typer av funktion. Här ser vi att funktion förstörs. Men alltså, jag skulle nog kunna påstå att många, många parasiter, alltså det finns inte bara endoparasiter, det finns många djur som är i relation med varandra. Vad som är bra för en art är dåligt för en annan. Så jag har väldigt svårt att se en viss riktning i den här processen. Riktningen är väl kanske mer genetisk. Att får du en funktion, ett protein till exempel, blir det här proteinet slutade att fungera? Då även om det att den slutade fungera som resistenta bakterier till exempel, att den förlorar sin förmåga att kunna producera ett visst protein som en receptor då, som antibiotikan använder. Det är ju egentligen att den har förlorat någonting genetiskt sett. Men det fick en positiv effekt just där och då. Men alltså, jag misstänker ändå att skulle vi gå på den versionen och till exempel tillämpa den på sjukhuset att det blir katastrof. Alltså, det går för, om jag får en mutation till exempel, är den bra eller är den dålig? Alltså, är det framgång eller är det någonting som förstörs? Ja, har du något exempel på någon bra mutation som är en framgång? Jo, alltså det finns ett klassiskt exempel inom evolutionsbiologi i peppered moth. Jag vet inte vad det är på svenska. Är det någon som vet vad en peppered moth är på svenska? Björkmätarfjäril. Björkmätarfjäril. Ja, de brukar vara vita. De gömmer sig på björkträd. Och är man vit så syns man inte så bra det. Så det funkar bra. Men under den brittiska industriella revolutionen så blir det mer och mer sot på björkarna. Det var inte så bra längre att vara vit. Nu finns det en viss mutation, inte en nukleotidmutation, men någonting som akterar som en mutation. Och när den uppstår så blir fjärilen, den där lilla mätaren, blir svart. Och det var ju väldigt användbart, för då hittar inte fåglar dig längre. Så den formen överlevde mycket bättre. Så under en viss period så blev nästan hela populationen av de här små insekter svarta. Sedan, ungefär 100 år senare, när sotet inte längre gjorde björkarna svart i samma utsträckning, så blev de mycket mer vita igen. Ja. Så där har vi en tydlig exempel på naturlig urval, på en mutation. Ja, och naturligt urval tror jag också på. Ja. Men alltså en mutation som är väldigt användbar. Ja. Man kan ju säga att det går sönder, du blir svart istället för vit. Men svart var väldigt användbart under en viss period. Ja, men då vill jag fråga, den här svarta, exakt vad är det för protein som gör det? Jag misstänker att det är någon sorts pigment som orsakar. Jag vet faktiskt inte, det är inte någon enkelt. Alltså, den molekylär genetiska basen är lite svårare än de trodde sig. Jag vet inte heller, men om vi tar som ett, vi leker med exemplet, att det var ett nytt pigment som, ett nytt protein då,
Menar du att det kom ett nytt protein som utvecklades? Det skulle kunna vara. I vissa fiskar, till exempel kring Antarktika, de har en genduplicering så att du har två kopior av samma gen. En av dem har utvecklats så småningom till någonting som funkar som antifreeze, vilket som glykol i din bil. Och dessa fiskar kan hålla sig vid liv i temperaturen ner till -3 grader. Det här är någonting som inte gjorde någonting sönder eftersom genen blivit duplicerad, så de har fortfarande kvar den där gamla funktionen, men de har också en ny funktion som ger dem en möjlighet att klara sig i förhållandena som hittills inte varit tillgängliga. Så här har vi någonting som tydligen har blivit ett succé, men inte gjorde någonting sönder samtidigt. Och det där är varför många evolutionsbiologer tror att genduplicering är ett viktigt process inom utveckling av livet på jorden, eftersom det gör möjlighet att skapa nya funktioner utan att förstöra de gamla. Och det är just det med genduplicering. Jag tycker det är väldigt intressant att det är, när man frågar efter, okej, vad skulle leda till ny information där vi får ett nytt protein? Så säger man att genduplicering är svaret på det. Men det har liksom aldrig observerats att det har gått till på det sättet. Nej, det har man inte alls. Man har observerat att ja, någonting hände. Det kanske var en mutation i det här fallet, jag vet inte. Men du kan inte bevisa att, och du har aldrig observerat att det här proteinet inte var så här. Du kan ju ha till exempel en, nu fastnar jag med den här sladden här. Du kan ju ha, låtsas att vi har en gen här som ska fylla en viss funktion, och så är det någonting trasigt på den. Det har blivit en enkel punktmutation som var på ett väldigt kritiskt läge som gjorde att det här proteinet kunde inte alls fungera. Tänk om det var så, nu leker jag bara med exempel för jag känner inte till vad det var för proteiner som fanns hos de här björkmätarfjärilarna. Men låtsas att de hade en gång i tiden förmågan att göra pigment. Men det blev en mutation som gjorde att de kunde inte tillverka de här pigmenten längre. Så de var vita. Och då räcker det att helt plötsligt ett G byts till ett C eller någonting i den stilen. Så får du helt plötsligt en annan aminosyra på den platsen och nu funkar det här proteinet, det väcker sig ordentligt och vi får tillbaka det. Och för evolutionisten så förstår jag att det kan se ut som att ja, vad bra, nu har vi alltså sekvenserat ett helt nytt protein. Medan det egentligen, vad som hände, det var att en tidigare skada i det som en gång fanns har blivit återställd. Genom en lyckosam effekt, och det kan ju absolut det kan vara så. Inom vetenskapen så skulle vi ställa frågan, vad är chansen? Och alltså för nästan varenda observation som man inte direkt har observerat under sin mikroskop då, och vi kan ju knappast se nukleotider, så kan vi säga, men du har inte sett det. Och då kan man oftast hitta en möjlig förklaring till hur det också skulle kunna. Men frågan är, får man ett logiskt samband? Är det så att utifrån den här kunskap som jag har så kan jag predicera vad som händer i andra situationer? Och det ser jag inte alls med din teori. Alltså det skulle kunna vara så, men vetenskapen ger en ganska väl sammanhängande bild av vilka processer som pågår. Och vi kan bygga på det där. Om man antar att ja, men i det här fallet kan så här ha hänt och i en annan fall kan så här ha hänt, då har vi ingenting att gå på. Det funkar inte i praktiken. Alltså, vetenskapen letar efter logiska samband och bygger sin teori på det där. Ja. Och inte på idiosynkratiska förklaringar till olika observationer som inte verkar stämma överens. Du säger vetenskapen hela tiden. Och jag vill ju säga att jag tror ju också på vetenskapen. Men du sätter likhetstecken mellan vetenskapen och det här historiska berättandet. Jag vill lite vilket historiska berättande? Ja, alltså om evolutionsteorin? Jo, eftersom det togs fram av vetenskapsmän i en vetenskaplig procedur. Du menar den vetenskapliga majoriteten av vetenskapsmän, det är de säger? Ja, många som tog fram evolutionsteori var faktiskt troende kristna. De har haft ibland stora problem med att vad de uppfattade som konflikt mellan evolutionsteori och vad som står i Bibeln. Ändå i många fall så kände de sig tvungna att tro på vad de observerade. Medan vår kunskap har utvecklats så har den gruppen växt väldigt mycket. Det kan hända att på 1800-talet så fanns det någon uppfattning om att nya arter inte kunde bildas, och sen när man såg att jo, men det gör de, så associerade folk det till att aha, okej, men då måste evolutionen vara samma. Men det jag efterlyser här, när du säger genduplicering, ja, du kan duplicera en gen, och då är tanken att om vi har en fungerande gen här,
Så du får rätta mig om jag beskriver det här på ett konstigt sätt. Men här har vi en gen som funkar, som fyller ett syfte. Den genen dupliceras. Och då är det ju exakt samma gen såklart. Och då är tanken att den här på något vis tystas. Så att den inte används, den får vara lite i fred. Och så ska det bytas ut massor med saker här genom punktmutationer. Så kan okay. det vara. Och sen så när den här till slut slås på igen av en ny mutation som aktiverar den, så gör den någonting helt annat. Så kan det vara. Chansen okay. är liten, men så och, kan det vara. Ja. Och när du säger chansen är liten, jag skulle säga att den är omöjligt, alltså väldigt, väldigt liten. Alltså jag skulle säga att det är väldigt osannolikt att du får ett nytt perfekt protein som gör någonting helt annat. Och jag vill också säga att det har aldrig observerats någonting sånt här. Exemplet som jag precis gett skulle jag vilja påstå att har, alltså vi sitter inte och tittar på varenda fisk som simmar kring Antarktika, men alltså i den mån som man kan observera någonting så har vi observerat att antagligen, alltså var chansen att någonting går sönder. Fiskar överlever fast det deras gen är sönder och det är återställt senare, så blir det någonting ännu bättre. Det säger jag inte heller. Men menar du att de har observerat att det var en genduplikation? Ja, så, och för andra genet finns kvar och de där generna är väldigt likadana för varandra. Jag känner inte till just det exempel som du nämnde, men... Jag tänkte, Johannes, alltså, vi borde kanske ta en liten paus, för vi är, alltså, klockan är nästan 4. Så jag tänkte, borde vi ta en liten break här så att folk kan få blodcirkulationen igång igen? Ja, och, det håller jag nog med om. Vi tar en break och så fortsätter vi sen.